kokta skägget stekt. Jag dödade honom. Hipp hurra! För här kommer bumbibjörnarna. Åh, lilla tusenfoting. Jag skulle kunna ligga här och hålla med dig hela dagen. Den här scenen känns jävligt bekant. Bill Gates 25 miljarder till cancersjuka barn. Jag fick inte dö det. Jag ska ta hans kontokort och sen ska jag... Europeisk polis slog i morse till i 14 olika länder på jakt efter den scenen. Vad är det här? Det är någon som driver med mig. Det måste det vara. Hjälpa mig bygga det upp. Pengarna tillbaka och han är efter mig. I think it's about time we called it a day. Du måste tro mig. What's happened here? Oh, I've forgotten my fork. Come on, Lofty. Bengan. Nej, snälla fin Bengan. Gör ingenting. Don't panic! I'm on the case! Scoop, you better go and meet Wendy. Go on!